klassen ger sig iväg. Fällmanska sätter 2011 rekordupplaga 10 sekunder kvar. Alldeles strax ljuder startskottet alltså. 5, 4, 3, 2, 1. Lycka till allihopa! Sådär ja, då ser vi ut när så många företag... Bra Micke! Över halva med Micke! Bra Micke! Upp ett backe ser ni ner för! Bra Micke! Bra Micke! Bra Kigen! Stund friidrott, var beredda. Han är snabb att springa, man var inte så lång så att det kan vara svår att upptäcka kanske. Jag vill gärna dela ut kaffe till alla som har sprungit. Och 40. Det är bra. Bara kämpa på. Här kommer en riktigt liten kille in för väckning. Från team 2020. En av dagens allra yngsta deltagare. Hej Jakob, jättebra! Filip, kom hit nu! Kom igen Jakob, se här! Ska få sina priser alldeles strax. Vad är det här handlar om? Fem priser. 1 timme 41 minuter 59 sekunder.